Hej, här kommer jag på väg upp till Sveas huvudkontor i Solna. Ja, coviden har börjat släppa, restriktionerna likaså, och många av er som tittar på det här har vaknat upp till en ny verklighet. Det är helt enkelt så att ni har fått byta affärsmodell eller affärsidé. Några av er känner av att nu kickar saker och ting igång igen. Oavsett så är det förändringar som har skett och som man måste anpassa sig till. Här ska vi förhoppningsvis nu få sällskap av, just det, välkommen Niklas. Tack. Tjena. Hej. Niklas jobbar på ett företag som heter Bright Sales. Det är fint. Och ni fick verkligen ställa om, eller hur? Ja, verkligen. Det ska bli intressant att höra eran resa. Vi ska också få sällskap av en herre som har väldigt koll på det mesta vad som gäller data. Här kommer Henrik Hergeus, välkommen. Tackar, tackar. Ja, Bisnode, ni har ju koll på all data man kan tänkas behöva just nu. Jajamän, vi har kontroll både på vanlig data, så information om företag och riskdata, marknadsdata. Inte bara Sverige utan globalt. Just det. Ja, det är bara att hänga med. För oavsett hur du har gått för ditt företag under pandemin så kan det vara dags att jacka upp nu. Växla upp nu. Och då gäller det att skapa trovärdighet och kreditvärdighet hos kreditgivarna. Vilket inte alltid är så lätt. Ja, välkomna. Och välkommen till din arbetsplats, säger jag till Julia Berglund. Ja, tack så mycket. Ja, för det blir ju som liksom av en händelse sitter du här. Du är kredithandläggare på Sveabank med fokus på företagsfinansiering. Mm, ja. Stämmer bra. Trevligt att vara här. Ja, ja. Jag tänkte, innan vi drar igång så ska vi få presentera er lite mer. Henrik Hergeus, om vi börjar med dig. Du är på Bisnode. Och för mig då så är ju det, förutom att ni har koll på en massa data, så är det egentligen ett adressregister. Ja, fast det är mycket mer än så. Och sen årsskiftet så ingår vi också i den globala koncernen Dun & Bradstreet. Ja. Och det är ett av världens största företag inom kreditinformation. Just det. Just det. Berätta lite mer. Förklara lite vad är det ni gör då? Ja, lokalt i Sverige så jobbar vi, eller Norden kan säga, så jobbar vi med en AAA-rating-modell som kanske många känner igen, som har funnits sedan 1989 i Norden. Och sen har vi statistiska modeller, score-modeller, vi har modeller som är generella, vi har kundanpassade modeller och hela spektrat egentligen. Och även beslutsstödsystem som, där vi kan implementera de här modellerna. Mm. Återkommer till det. Niklas, du jobbar på Bright Sales. Stämmer bra det. Berätta, vad gör Bright Sales? Jo, Bright Sales, vi jobbar med nykundsbearbetning. Så man kan inte säga att vi hjälper framförallt olika typer av konsultföretag att skaffa nya kunder. Och det gör vi genom att boka upp kvalificerade säljbesök helt enkelt. Just det. Mm. Och detta gör ni enligt en ny affärsmodell på ett annat sätt än vad ni gjorde för ett eller två år sedan. Och det kommer vi alldeles strax att återkomma till. Mm. Men vi börjar med dig då, Julia, för att veta lite mer om dig. Berätta kort hur din vardag ser ut. Nej, men absolut. Min vardag ser ut som så att jag handlägger egentligen krediter, företagsfinansiering, företagslån och checkkrediter av olika typer av bolag i olika branscher egentligen. Mm. Så vi har daglig kontakt med olika bolag. Du har varit på Svea, är det 2 år ungefär? Ja, strax över 2 år innan tredje. Så du kom in strax innan pandemin. Ja. Vilken är den största skillnaden bland företag, branscher som du ser sen pandemin började? Nej, men jag ska inte säga att det ser så jättestor skillnad i branscher på det sättet. Utan vi har bolag från ganska många olika branscher. Det handlar nog mer om vad man gör i sin bransch egentligen. Skulle jag säga, vilken nisch man har i den och vilken flexibilitet man har i sin verksamhet. Just det. Vi har ett seminarium tidigare som ligger på svea.com/utbildning där ni kan se alla tidigare webbinarier. Men det handlar bland annat om att om man vill sälja på utlandet, utlandsförsäljning och så, där talar vi mycket om trovärdighet. Och det tänkte jag vi skulle prata lite om idag också. Mm. Och svårigheten kring det. Mm. Varför är det svårt just nu med trovärdighet, Julia? Men det svåra med trovärdigheten just nu är ju för att jämförelsetalen haltar egentligen. Det är många som har haft det väldigt tufft under pandemin. Men det är också många som har gått väldigt bra
och växlat upp under pandemin. Det finns olika bolag som har bytt verksamhetsgrenar egentligen. Olika produkter och tjänster har man gått över till. Så det är mycket som är svårt i jämförelsetalen just nu för att kunna spå framtiden för kreditgivare egentligen. Och för bolagen själva i sig också. Okej. Okay. Och Henrik, ditt perspektiv på det här, vad säger du? Nej, men jag kan väl delvis hålla med, men samtidigt så att eller till exempel årsredovisning, så det är ju per definition alltid gammal information. Att den kommer ju kreditgivarna till del när det redan har gått kanske ett halvår in på nästa räkenskapsår. Så att vi använder det plus kanske mer aktuell information i våra riskmodeller och till exempel betalningsanmärkningar. Vi kan titta på styrelsen, styrelseförändringar och sådana saker och styrelseengagemang. Och det kan säga också är väl att vi kan se att trots turbulensen som var i våren 2020 så fungerade modellerna väldigt bra i den form att man kan rangordna riskerna. Så de som var bra vid ingången, hade en hög rating ingång på pandemin, hade också störst chans att överleva och vice versa. Så att de som tyvärr då föll tidigt, det var de som redan hade problem innan man gick in i pandemin i hög utsträckning. Så det fanns ju undantag självklart då, men generellt så kan vi se att det var liksom inga överraskningar direkt, utan det var ganska förväntade saker som inträffade. Mm. Men det är ju också förväntat ett stålbad. Och det talas ju om att det inte har blivit så farligt som man hade trott, i alla fall om man ser generellt, eller? Nej, men det stämmer. Och sen kan man mäta på lite olika sätt, men ser vi konkursrisken som konkurskvot, alltså risken i relation till aktiva företag, så sjönk till och med risken under 2020 jämfört med 2019. För viss konkurs i antal ökar lite grann, men samtidigt ökar antalet aktiva företag också. Det startades väldigt mycket företag under 2020, så att det blev inte så illa som man hade trott. Och då kan man säga att i någon mening kanske att marknaden är dopad då, eftersom det pumpades in väldigt mycket pengar, inte bara i Sverige utan i andra länder. Alltså regeringar runt om i världen var ju måna om att det inte skulle bli en konkursvåg. Så att därför har man ju stimulerat marknaden så att man till och med fick lägre konkurstal globalt. Just det. Tenderar det att slå över åt andra hållet då när restriktionerna släpps och därmed också stödet försvinner? Ja, framförallt. Och så ser vi väl i de branscher där saker och ting för evigt är förändrade. Där det som fanns innan pandemin kanske inte finns på samma sätt. Där kunderna inte kommer tillbaka i samma utsträckning. Där man kanske har permanent förändrat sitt beteende. Det är där vi ser risker. Och det kan vara lite olika branscher. Men det kan vara besöksnäringen. Men det kan också vara detaljhandel. Vissa delar i detaljhandel. Att e-handel har ju fått ett hopp kan man säga. Att det har ökat väldigt mycket under pandemin. Så att, då kan man ju tänka sig att butiker och handlare som inte finns på nätet har ju en tuffare situation. Mm. Känner ni av det här? Märker ni det? Ja, men absolut. Så blir det också så att det är ganska svårt att säga branschspecifikt att den här branschen har gått jättedåligt och den här också. Och det har varit så i mångt och mycket, men det finns också vissa uppstickare där i. Och det blir mycket IT-digitalisering som är framtiden och där som har gått bra just nu också. Mm. Så jag håller absolut med det Henrik säger och där de ser. Mm. Dopade näringsliv i Sverige. Jag förstår, jag tycker det är väl en bra beskrivning. Det finns också de som lyckades ställa om, lyckades göra en förändring. Mm. Och Niklas, vi ska besöka er och se vad som händer med er. Jag ska passa på att säga nu att efter det här webbinariet så finns det här gänget tillgängligt via Sveas LinkedIn-profil. Så gå in där och chatta, ställ frågor, knyt kontakter om det är så att ni vill det och ifall ni känner att ni inte får svar på alla de frågor som ni kanske har, trots att vi är här nu en stund framöver tillsammans med er och jag ska ställa de smarta frågor som jag förhoppningsvis kan ställa. Men vi gör så här, vi besöker helt enkelt Niklas och Bright Sales. Det blev en fullständig katastrof. Vi förlorade någonstans mellan 60-70% av vår kundstock under 2 veckor. Och spenderade väldigt många kvällar och var faktiskt väldigt oroliga kring hur vi skulle få det här att fungera framöver då.
Det slutade med att vi valde att ställa oss in på att men vi kommer fixa det här och behålla all personal och helt enkelt kavla upp ärmarna och jobba hårt för det. När pandemin hade hållit på några månader, strax efter sommaren, jag tror det var september, så hade vi kommit till ett läge där jag började bli ordentligt orolig. Det som hade hänt det var ju då att vi hade blött under väldigt mycket pengar under väldigt lång tid. Och sen så stod vi där någonstans i valet och kvalet att om du fortsätter så här några månader till nu så är det kört. Men det var faktiskt precis då i slutet på den månaden som allting vände. Och jag kan ju vara glad för att vi hade is i magen när jag står här idag. Förut så bokade vi främst fysiska besök. Idag ser det faktiskt helt annorlunda ut. Där ungefär kanske 90% är digitala besök istället. Och det beror ju framförallt på att folk har inte kunnat träffas. Men det är också ett betydligt enklare sätt att få fler möten gjorda samma dag, skulle jag säga. Ja, på den vägen är det. Ja, spännande Niklas. Mm. Hur känns det där när du tänker tillbaks? Hur var det liksom när ordrarna bara bokades av pang, pang, pang? Ja, alltså det var en... Alltså, vi hade ju en period tapp på nästan 60-70% som egentligen hände under en 2 veckors period. Och man kan säga att jag spenderade ganska många timmar i telefon i kvällstid med min jourhavande kompis. Jourhavande kompis, precis. Där vi diskuterade olika typer av skräckscenarion och så vidare. Men någonstans så landade vi i att vi... men nu kör vi. Vi får göra bästa situationen och kavla upp armarna och jobba hårt. Vi har varit med liksom i vad ska man säga, inte i den typen av kriser tidigare, men andra typer av kriser. Mm. Och någonstans så tror jag på att... så länge man jobbar på, jobbar hårt och gör det bästa situationen, tänker kreativt så fixar man allting i slutändan. Mm. Så din jourhavande kompis var i det här fallet kollegor. Mm. Och berätta då, vad gjorde ni? Vad hände? Utveckla det. Nej, men alltså det vi egentligen gjorde det är att vi kommer från en bransch som är, vad ska man säga, som bygger på att personer ska träffas. När man inte kan träffas så blir det lite jobbigt då att försöka få till det. Så att man kan väl inte säga att det handlar om det är att vi förlorade väldigt många kunder. Folk ville, som egentligen inte mottagliga för att försöka liksom attrahera nya kunder utan var väldigt försiktiga. Så det vi valde att göra det var att jobba vidare. Vi tittade på vår affärsmodell, gjorde förändringar i den. Men framförallt så gjorde vi en förändring där vi flyttade vårt fokus från fysiska möten till digitala möten istället. Berätta lite mer om affärsmodellen. Ja, men alltså, vår tidigare affärsmodell den är ofta då byggt på transaktionella intäkter för vår del. Att vi bokar ett möte, kunden gör ett möte, vi får en intäkt för det mötet. Men det finns mycket, mycket problematik med det i och med att folk kan boka om möten, de kan boka av möten. Så det egentligen aldrig funkar riktigt bra, om man ska vara helt ärlig. Så vi har istället valt att gå över till en modell som bygger mycket mer på vårt samarbete tillsammans med våra uppdragsgivare. Där vi liksom, jobbar mycket mer långsiktigt och arbetar med en modell som bygger mer på en abonnemangstjänst, kan man egentligen säga. Så att vi säljer mötesbokning som en abonnemangstjänst idag, helt enkelt. Och vilket resultat ser ni av det då? Ja, det som har hänt är ju att vi går bättre än aldrig någonsin nu. Det tog x antal månader innan det vände för oss, men så som det ser ut just nu så är det, går det all time high faktiskt. Ja, grattis då får man säga. Tack. Ni vågade och lyckades med detta, det är ju fantastiskt. Man vet ju när man talar om digitalisering, det gjorde man redan innan pandemin och den här digitaliseringsresan som man har gjort, som är ju väldigt spridd hur långt och hur kort man har kommit i det, om man ser företag, kommuner eller vad man än är, och länder också och sådär. Hur ser du, vilka branscher är mogna och har tagit steget och vilka ligger inte där ännu? Jag skulle nog säga att de allra flesta redan är på väg, alltså, om de inte redan är där så är de på väg dit. I min erfarenhet. Sen så självklart, det finns ju det fanns ju early adopters redan innan pandemikrisen då, så att men jag skulle säga att alla är där idag. Ja. Mm. All right. Det här som Niklas då beskriver, hans resa och det som hände, det ställer ju andra krav på finansieringen
tänker jag. Berätta. Absolut. Men någonstans blir det ju att ha en kontakt med bolagen där man hittar rätt finansieringsmodell för dem. Nu beskrev ju Niklas här att de bytte helt affärsmodell. Och då kan man den finansieringslösningen de hade innan pandemin egentligen vara felaktig för det de behöver nu. Mm. Så det blir att ha en tät dialog där och se vad som passar bolaget bäst egentligen i form av finansiering. Mm. Vad finns det för olika modeller där då? Nej, men om vi ska hänvisa tillbaka hit så hade ni fakturaköp innan pandemin egentligen. Vilket inte passade den nya affärsmodellen. Och där såg vi över och kom med förslag på checkkrediten som jag upplever i alla fall funkar väldigt bra idag. För er också. Ja. Och det är egentligen en kudde i verksamheten för likviditeten som finns där nära om den behövs. Så det är en finansieringsmodell som jag skulle säga passar väldigt många. För den finns där när du behöver den och den utnyttjas inte hela tiden. Alltså jag kan ju bara prata för vår egen del. Alltså, hade vi inte haft den relationen som vi hade genom vårt tidigare samarbete med banken och där vi kände att vi kunde liksom prata, vara ärliga och berätta som det var, så hade vi kanske inte funnits idag, om man ska vara helt ärlig. Och tittar man på den modellen som vi har idag istället så är ju den, så innebär den faktiskt också att vår finansiering har blivit betydligt billigare. Så vi sparar faktiskt pengar på det också. All right. Mm. När du beskriver det så här så låter det nästan som att det var avgörande ju för att ni skulle absolut överleva den här. Ja, absolut. Alltså, för att man ska få liksom en liten minst, vi förlorade otroligt mycket pengar första halvåret, gjorde vi. Så vi blödde ju verkligen. Vi kände väl att vi behövde ju någon typ av stöd för att vi skulle kunna fortsätta och driva verksamheten vidare. Och även då i den formen som vi hade, för någonstans så bestämde vi också för att vi skulle behålla all personal. För vi visste att förr eller senare så vänder och då vill vi stå startklara och starka. Jag återkommer alldeles strax till det. Vi ska prata lite om den räddhågsenhet som dyker upp med en pandemi, men också med det mod som uppenbarligen ni och flera andra har visat. Men jag tänkte vända mig till dig, Julia. Det här, de restriktioner som fanns, de sattes ju ofta ganska generella. Så där. Och det du beskriver, det är ju kundanpassning. Det är liksom på individ- och företagsnivå. Hur är det möjligt då? Nej, men det är väl lite så vi vill jobba som bank och kreditgivare, att vara där för bolaget. För det är de vi finns för och det är våra kunder. Och där har mycket av vår affärsidé att vi vill vara en digital bank där det ska gå fort och vara med i utvecklingen. Men vi vill samtidigt vara en personlig bank och vara nära och ha den kunddialogen som vi har med våra kunder för att kunna finnas där i kriser också egentligen. Mm. Och vara mer specifika. Men jag tänker, det verkar som att det gått bra för Sverige. Vi har ju uppenbarligen inte haft den mängd konkurser som man har förväntat sig, även om krisen inte är över och så vidare. Men det har ju varit ganska mycket förhållningsregler och så vidare. Så hur har man kunnat anpassa det efter kundnivå? Det har varit styrd av ganska generella och ibland ganska stiltiga ramar. Sådär. Det går ju att jobba med helheten, att man utgår från helheten, att se hur ser en kreditportfölj ut till exempel. Mm. Och vårt råd till våra kunder när pandemin drog igång var att man börjar med att göra en analys på hela sin kundstock så att man har ett utgångsläge. Vad är liksom nuläget när vi gick in i pandemin? Vad hade vi för risker? Vilka branscher är vi exponerade mot? Och sen kan man utifrån det ta fram olika scenarios. Och utifrån scenarios kan man också sätta upp en strategi vilket gör att man kan då behandla till exempel olika branscher på olika sätt i ett beslutsstödsystem och efter tid så kan man ju också lätta på de här reglerna eller förändra om man märker att det kanske inte blir så illa som man befarar. Så att vårt råd är väl att skaffa sig kunskap helt enkelt, för då är det lättare att ta beslut i den enskilda affären när man vet att även om det skulle gå åt skogen så kanske det inte är så farligt för att helheten ser ganska bra ut. Just det. När den här krisen slog till så talade man om ett nytt landskap. Det var liksom helt nya förutsättningar, någonting man aldrig hade varit med om tidigare. Och det krävde innovation på olika typer av sätt, så, ja, olika typer av lösningar helt enkelt. Men jag vet att du blickar gärna, eller ni blickar gärna bakåt också. Kan man göra det? Ja, alltså det är av historien vi lär oss, höll jag på att säga. Men absolut kan man blicka bakåt och man kan använda historisk information. Och vi ser att precisionen i modellerna fungerar ju bra även på historik men också i kombination med
mer aktuell data. Där har vi ju dels officiell data, men vi har också egen data som vi samlar in själva från företag. Vi samlar in faktura, betalningar varje vecka så att vi kan se om betalningsbeteendet förändrar sig. Det är något som heter Paydex då, som vi mäter liksom veckovis hur man betalar sina fakturor. Mm. Så att den typen av data kanske är ännu mer viktig i kriser när ja, exempelvis bokslut är gamla. Mm. Så då kan man ändå se i realtid om ja, de här de betalar i tid eller de betalar inte i tid och de betalar på 60 dagar istället för 30 dagar. Så man kan fånga upp sådana förändringar också. Och där har ju kanske privata initiativ varit viktigt att man har varit givmilda och kanske gett bättre betalningsvillkor, längre betaltider för att hålla affärerna igång. Och det kanske är det som är lite vår roll också, att vara kittet som möjliggör affärer, att man vågar göra affärer utan att öka risk, att man har att ta medvetna risker. Just det. Det är det handlar om, att vara medveten om vilken risk man tar i en given situation. Ja, vad är motsatsen då? Att man tar omedvetna risker. Motsatsen är väl att man kanske överreagerar, att man stänger ner en hel bransch, att nu gör vi inte affär med den här branschen. Jag pratade om det nyss här, vinnare och förlorare, och jag kan se att det finns inga tydliga branscher som är vinnare eller förlorare, men däremot finns det ju vinnare och förlorare inom olika branscher. De som har kommit långt med digitalisering kan ju vara vinnare även inom restaurang till exempel. Mm. Och så att det går alltid att hitta vinnare och förlorare i olika branscher. Så att det är väl det som är tricket, att inte stoppa en hel bransch utan möjliggöra affärer även ja, i alla branscher egentligen. Fast på olika sätt. Mm. Lite som Julia var inne, att man får kanske skräddarsy lösningen då för olika kunder i olika branscher egentligen. Känner du igen? Håller du med? Absolut, det gör jag. Och vad man inte ska glömma är att siffror är en sak, men sen så har vi företagsledare också och personer. Och det är de som också möjliggör olika actions. Vad är det för handlingskraft i bolaget? Det beror egentligen på företagsledaren. Så jag tycker det blir lite för generellt att säga att hela den här branschen har gått dåligt. Sen kanske den har gjort det i mångt och mycket. Men det finns också många kreativa företagsledare där ute, och en har vi här idag, som gör mycket av sitt och det man har egentligen. Så mycket handlingskraft också ser jag till i bolagen. Vi vet ju vilka områden, vilka branscher eller delar av branscher som har haft det väldigt, väldigt tufft. Mm. Vilka är det som har gynnats då, om man ska prata om det? Generellt sett så är det nog ingen som har gynnats om vi tittar generellt på Sverige. Jag har analyserat de bokslut som har kommit in hittills för 2020. Så i snitt har ju Sveriges företag tappat 10% i omsättningen. Vissa branscher har tappat betydligt mer och vissa kanske ligger precis på gränsen att inte ha tappat något. Men de flesta branscher har tappat både omsättning och resultat. 25% i snitt resultat. Men det intressanta är att i snitt har ju Sveriges företag gjort en vinst. Så att det är inte så att det, och det förklarar väl också att det inte är så mycket konkurser. Att man har krympt sin kostym och man fortsätter med färre anställda och en sämre vinst egentligen. För att antal anställda också sjunkit i snitt bland Sveriges aktiebolag. Om vi ska gå in på det här som vi pratade om tidigare då, och återkommer till det här med vad som krävs i en sån här situation. Att ha mod, att ha tålamod, har Niklas sagt. Du talade om att vara brutalt ärlig, eller i alla fall väldigt ärlig. Sådär. Är det så man ska vara när man besöker dig digitalt eller analogt? Ja, men absolut. Vi förespråkar ärlighet, absolut, och transparens. Mm. Och det är också där vi kan agera som bäst. När vi får en insyn i verksamheten egentligen och får en kännedom om kunden och bolaget i sig. Då vet vi hur vi ska agera. Jag brukar säga att någonstans om man försöker dölja någonting så brukar det alltid komma fram till slut ändå. Mm. Och då har vi inte skapat en ärlig relation från början och då blir det svårt att kanske satsa på det här bolaget. Och någonstans så kommer vi möta kriser i framtiden. Så jag tror att en ärlig dialog, bolag och kreditgivare emellan, kan lösa många bitar egentligen. Mm. Då är vi tillbaka till det med trovärdigheten, att man är öppen och transparent och därmed skapar en trovärdighet mellan parter, oavsett om det är er eller om det är med sina kunder och så vidare. Ja, vad säger du då, Niklas, om det här, om man nu uppnår den här trovärdigheten, har transparensen och modet och så vidare. Mm. Då kvarstår ändå den här digitala framkanten som vi har hamnat i. Kommer den bestå, tror du? Kommer vi gå tillbaka till något,
något normalt eller något nytt normalt? Vad är det som händer där? Nej, men alltså jag bedömer väl att vi kommer fortfarande att arbeta mycket mer digitalt och mycket fler digitala möten än tidigare. Men samtidigt så tror jag att det självklart så kommer det vara så att man kommer fortsätta vilja träffas. Hade vi en spridning på 90-10 digitala kontra fysiska besök under pandemin, så tror jag väl kanske att vi kommer att ha en 70-30-modell framöver. Och det hänger ihop mycket med att det är tidseffektivt. Många arbetar fortfarande hemifrån, så att de kan ju passa på att ta ett möte och sen så åker de och hämtar barnen hem, ta ett möte till och sen så drar de iväg på gympaträningen på kvällen. Så att jag tror att det är för att stanna faktiskt. Det känns som att det är på många sätt väldigt effektivt. Absolut. Och ineffektivt jämfört med tidigare att sätta sig på ett flyg, gudbevars, eller ett tåg för den delen, och flyga eller ta tåg för ett möte i en timme och sen ta sig hela vägen tillbaka, eller en taxi eller vad det nu är. Att kunna sitta och ha back-to-back-möten är ju bara det mer hållbart, både för själen, stressen och för miljön, tänker jag såklart. Ja, absolut. Men man kommer aldrig komma ifrån det fysiska mötet eller det personliga mötet fullt ut. Det är alltid trevligast att sitta som vi gör här. Ja. Är man lika trovärdig över nätet som man är så här? Ja, vad säger ni? Kan man skapa trovärdighet över nätet? Det är nog inte antingen eller, utan jag tror att, som du är inne på, att det blir en kombination. Man kommer både fysiska möten och digitala möten. Så det är frågan om hur stor skillnad det blir mot tidigare. Hur mycket färre fysiska möten kommer att ske. Så det är väl det. Och kommer det att vara så över tid, eller är det bara en tillfällig svacka? Det är väl sånt som man inte vet heller. Nej. Vad säger du, Niklas? Hur ska man agera mot kreditgivarna då? Vad har du några tips och råd? Ska man tänka? Nej, men alltså, man ska väl vara brutalt ärlig. Ja. Vi återknyter till det. Alltså, det handlar ju om i grund och botten att de är ju människor som sitter där och som faktiskt tar beslut. Så att du har ju både, vad ska man säga, alltså du måste både vara öppen och ärlig med den informationen som finns, att du kommer in med konkreta äkta siffror. Men det är ju också att du är öppen och ärlig med vad du vill, vad du har för behov nu, vad ni ser för utmaningar, och bara lägga korten på bordet. Ja, Julia, hur tycker du att de som tittar på det här och Niklas, hur ska man tänka och agera för att skapa trovärdighet då? Nej, men någonstans så blir det ju att den framåtblickande analysen för oss blir ju ganska viktig nu när historiken är lite som den är. Och där blir ju budget viktigare än någonsin egentligen. Och hur blir man då trovärdig i sin budget? Jag hade sagt att det är jättebra om man kan visa upp en orderingång, dokumentera liksom de kundavtal, har de kunderna, den efterfrågan som finns i olika ordrar, så att det blir att du kan styrka upp de siffrorna vi ser i budgeten med konkreta underlag egentligen. Som jag varit inne på tidigare, så företagsledaren återigen förklara lite vad har man gjort under pandemin för att rädda upp för omsättning som har fallit på olika delar, eller vad har man gjort? Har man agerat eller har man suttit handfallen? Det blir ganska viktigt för oss att se hur företagsledaren är, för det speglar sig oftast i bolaget också. Så en trovärdighet blir absolut i de siffror man kan presentera. Någonstans kanske man även har preliminära siffror för 2021. Vi är ändå 10 månader in nu. Där vi ser en trendskiftning från bokslutet 2020. Mm. Så det kan också vara en jättebra påvisning att vi är på väg upp. Och det finns en språngbräda som styrker budgeten också, som man sedan har lagt. Så det hade jag sagt är bra i form av konkreta underlag. Mm. Det känns som att i början av pandeminkrisen så sprang många runt som myra höns och var väldigt osäkra. Vilka lärdomar märker ni att man har tagit i näringslivet och i företagen? Nej, men jag skulle säga att man kanske har mer tanke på att det kan komma olika kriser idag. Att marknaden är som den är, det kan hända vad som helst, och en coronakris hade ingen förutspått. Men jag tror att vi kommer kunna mötas av mer sånt här i framtiden också. Och då handlar det om att ha en flexibilitet egentligen i sin verksamhet. Hur kan vi ställa om ganska snabbt här till att anpassa oss efter marknaden? Jag tror att många brukar börja tänka i de termerna lite grann, hur vi kan få bort mycket kostnader om det skulle behövas, om omsättningen sjunker egentligen. Så det blir mycket att ha en flexibilitet i verksamheten och också göra aktiva medvetna val, ha en plan B och inte bli passiva i det heller, utan våga samtidigt. Man får inte bli passiva i det heller. Nej. Vi var ju inne lite på det, Henrik. Jag frågade om motsatsen till det här medvetet risktagande. Att jag tänker att risken är att vi blir för försiktiga istället. Ja. Och att vi stänger
inte bara gentemot en bransch utan vi stänger alla dörrar. Ja, liksom. Jo, men det kanske är liksom en ryggmärgsreflex att man vill stänga igen och då tar vi inte in några risker, men då tar ni inte in några möjligheter heller. Så att det är viktigt att ha balansen och vårt råd är väl egentligen då att man ställer en diagnos på patienterna. På att man först tittar hur ser helheten ut, hur ser vår reskontra ut och utifrån det så kan man ta beslut antingen så vi kör som vanligt eller att vi ändrar i vår kreditpolicy så att man, det som är viktigt att man snabbt kan parera, snabbt kan ändra och om man nu vill stänga igen när man gör det under kort period för att sen följa upp, gjorde vi rätt eller ska vi släppa på? Så att man, att det är viktigt att man tar ett medvetet beslut att vi vill inte släppa in några risker så vi stänger den här dörren men då har man i alla fall tagit och då vet man vad man tackar nej till. Alltså vilka intäkter man tackar nej till, vilka resultat man tackar nej till. Men vårt råd är väl att inte stänga ner helt och hållet utan snarare att man försöker finlira och hitta vinnare och förlorare i olika branscher. Med hjälp av rating, scoring och policyregler. En kombination där. Ja, du nickar också, Julia. Absolut. Bifall. Rådet är att inte stänga ner, helt enkelt. Stänga ner måste vi göra nu däremot, men ni kommer som sagt få möjlighet att ställa frågor till de här via LinkedIn. Sveas LinkedIn-profil, där kan ni chatta med de här en stund efter. Och naturligtvis ser ni det här vid ett senare tillfälle så är det så att då sitter de kanske inte där dygnet runt i all framtid, men de finns i alla fall tillgängliga att få tag i ändå. Så att, var inte oroliga. Era frågor är viktiga. Svaren finns här. Det är uppenbart. Jag tänkte bara be er summera lite också. Niklas, om du ska börja då. Det finns säkert flera här ute som har varit i din situation eller kanske känner igen sig i den eller befinner sig i den just nu. Du har pratat lite om transparens, har pratat om mod, tålamod har du pratat om. Att vara brutalt ärlig och öppen och så vidare. Och så vidare. Vilka mer råd och tips kan du ge där till de som sitter och... Ja, men det är ju att våga och att våga be om hjälp skulle jag säga. Alltså både mot de leverantörerna du har, de kunderna du har eller du har någon annan anhörig nära som du tror skulle kunna vara behjälp. Så våga be om hjälp och egentligen alltså, bara våga satsa. Tro på det. Allting löser sig i slutändan. Det är mitt motto. Ja, det löser sig. Om man har Julia med sig, säger jag. Ja, men exakt. Ja, Julia Henrik, hur vill ni sammanfatta? Jag kan väl fortsätta att man kontinuerligt följer risken i sin portfölj. Det är väl det som är det viktiga budskapet. För då har man lätt snabbare chans att kunna parera, man kan agera, man kan ändra sin policy om det behövs. Så man ska inte bara mäta risken kanske en gång per år utan kanske till och med månadsvis att man följer liksom utvecklingen så att man snabbt kan agera och då drabbas man inte av massa oväntade saker heller i bästa fall. Utan de förluster man får de är ju kalkylerade och förväntade i bästa fall. Så man kanske medvetet också tar en lite högre risk, man är beredd att kanske under en period göra lite större förluster för att kunna möjliggöra affärer också. Julia? Hur vill du sammanfatta? Vilka uspar skickar du med? Nej, men absolut. Jag hoppar nog på lite det här be om hjälp. Att ha hjälp av din kreditgivare med just finansieringen. Det är där vi är experter på. Det är där vi vill hjälpa till och ha en dialog med din bank eller kreditgivare om de bitarna. Man kan även föra dialog med leverantörer, kunder, andra. Så var ganska öppen i de liksom, actions du kan ta. Och vi är jättegärna där och hjälper till på resan. Absolut. Tack Julia, tack Henrik och tack Niklas också. Och tack ni som har tittat både live och i efterhand. Med detta så är det slut för den här gången. Nästa gång vi går live är 11 november 14.00. 11 november 14.00, då pratar vi vidare om finansiering. Nämligen, har du råd att öka din omsättning? Hur skalar man upp? Hur löser man det? Har man råd att göra det helt enkelt? Väl möte då. Tack och hej.